verkligen inte ha druckit den där röden. Oh fuck, vi är live. Hejsan, Robban Robertsson här. Och jag är här för att prata med er om en ny YouTube-nyhet. Yay. En känd YouTuber som också är svensk, bra land, har blivit hackad. Hans namn är Marcus Naman och hans YouTube-namn är Stamsite. Denna Stamsite blev hackad och så har streamaren något om Bitcoin. Bitcoin luktar illa. Det är därför det bara är online. Det är precis som Benjamin Button. Jag vet inte, jag har aldrig läst boken. Det här är Robban Robertsson som rapporterar ut. Hej då världen, jag ska hoppa av en bro nu. Nej, det är alldeles för deprimerande att sluta på. Hej då världen, jag ska åka skidor nu.